Det är så starkt alltså. Men 100 tummar så rullar Simon i geggan i hästhagen. Jajamän, den fixar jag, vet du. Det gör jag, vet du. 100 tummar. 100 tummar. Varmt välkomna till en ny härlig utmaning. Med mig har jag pojkarna Grus. Jajamän. Olle Bull. Jajamän. Och Robin Wilhelmsson. Här blir det kul. Mm. Ja, ja. Vi har fixat lite mjölk. Rad och grad. Så, då var ju lite kinkig på grad. Ställer vi ner så länge. Får vi ta om vi inte klarar det här då. Med ett varsitt glas kan vi ju ta. Ja, vi ser. Och vad ska vi göra då? Death Nut Challenge. Det här skickar ju folk in. Den kom ju för ganska länge sedan, så att där har jag varit nyfiken på som fan. Tänk om det inte är paket då? Ja, men tänk, det kan kännas bra. Kanske Wish eller något. Men det kan, ja, fast det måste vara ätbara saker om det är så att det ska mixas ner då. Det här, det får bli en separat film, hörde ni. Fy fasen. Tack så mycket. Det där äter inte jag. Det där får Robin äta. Robin gillar ju starka saker. Mm. Och ni två ställer upp. Det var ju härligt. Jag är frivillig. Ja, precis. Och du var inte där egentligen. Nej. Så att, men själv så vill jag ju egentligen inte käka något mer starkt. Jag tycker, det kändes. Och hur starkt ska det här vara? Jag tror att det ska vara upp till 13 miljoner skovill. Och så starkt har jag aldrig provat än så länge. Tror du att du vinner det här? Nej. Vi har faktiskt inte kollat upp några regler och vi vet inte riktigt hur det är. Ja, men titta här, då är ju Lismini stod ju där. Här, du kan läsa reglerna. Högt och tydligt, tack. Ska du, de hör ju inte nu. Och inte vi heller. Har ni vad Robin säger? Jag är tankeläsare. Ja, jag tror. Han säger. Använd handskar. Ja, jag hämtar det då. Inga vätskor eller mat. Ät hela natten och vänta för 15 sekunder. 15 sekunder. Vänta 60 sekunder innan du väntar. Äter nästa nat. Det måste vara timer. Och efter den sista ska man hålla ut i 5 minuter. Innan man får dricka mjölk. Jag tror inte jag kommer greja det. Två. Små vantar. Fan, utan att göra undersökningar för kossor eller något sånt där. Nej, men vadå? Det kan ju bli Wektum in spektrum sen kanske. Ska jag ta tiden åt er eller? Ja. Så du får börja välja nöt nu då. Och sen så nästa gång så är det jag då. Så går vi åt det här hållet då, eller? Choklad. Jag tar den största bara. Är ni redo? Ja. Är klara, färdiga, kör. Smått. Rätt god ändå, men. Ja. Han var starkare än chilin alltså. Ja, det var han. Mycket. Nu sätter vi timern på en minut då. Innan vi får gå på nästa. Ja. Ni kan börja plocka fram nästa. Helvete, jag tycker det här. Han är nöjd. Han var inte rolig att svälja var han inte. Jaha, Robin må ju välja sist då. Jag tror jag tar... Den där såg ut som väldigt... Den där var ju lite större då, men... Jag tar det. Jag tror inte det spelar någon roll hur mycket kryddar jag på dem egentligen. Nej. Kör! Jag undrar mig nästan goda, eller? Man var ingen roligt. Nu, åh jävlar, nu kommer hettan efteråt så här. Mm. Känner du det, Robin? Jag är redo för nästa näta. Nu får du välja först. Det betyder att jag får välja sist. Mm, vad tänkte du på? Va? Det var det jag tänkte att jag kanske skulle få. Mm. Det där sa ju lite. Den här var ju jättestor, hörrni ni. Mm. Det var den hette den. Säg till, är ni redo? Mm. Ja. Klara, färdiga, kör!
Aj. Robin är jag nog nöjd. Nej, Robin va. Du får ju välja först, Robin. Men om vi, okej. Okay. Om vi tar lite mjölk, Bella då. Nej. Annars kanske Robin, jag ger du upp med alltså. Spelar ingen roll. Jo då. Nej. Nej, just det. Nej, jag ska ha lite mjölk. Då förlorar du. Ja, jag skiter. Ja, jag skiter. Jag ska ha... Helvete. Tack. Jag gör som dig. Ja, tack. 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 Åh, sitter ju tänderna liksom. Ja, men dra. Tar du ett, Olle, då vinner du. Om du klarar. Vänta, du har någon mer natt, Sipan? Jag pallar inte mer natt. Jag kör en till. Ett, två, tre. Hej. Hej. Så starkt alltså. Klarar du sista nöten med Olle? Ja, fan, det är mjölk på hela paketen. Gott, det här är ju fusk ju, säger man. Åh, jävlar. Hur gjorde du hål i de här? Ja, men du, jag kan snöja dem på bordet. Med det. Den här baren har väl varit värre saker med snytning på bordet. Åh, oh, fan. Är det där bara... Bra jobbat, Olle. Alltså, mina fötter har domnat bort. Vänta. Är du redo? Ja. Klara, färdiga, kör! Jag drar! Det är det starkaste. Det är 13 miljoner. Bra jobbat, jag känner bara hur det är nu. Nu har du klarat, vill du ha lite mjölk nu? Ska han klara hela källaren så ska han vänta 5 minuter va? Är det 5 minuter? Ja, just det. Ja, bra kämpat Ola alltså. Fy fan, helvete vad starkt. Har du ätit något så här starkt? Nej. Vad gott det var med mjölk, Ola. Men Robin, ska inte du vara med här nu? Stoppa, Ola. Håll dem bakom. Det kommer inte finnas någon mjölk kvar. Men jo, du får det där sen. Det är du väg. Bra jobbat. Du ska veta att så fort man dricker lite mjölk så går det över. Sen så fort du slutar dricka mjölken så blir det igen då. Alltså, det här är som en dålig fylla ungefär. Det bara snurrar. Ja. Du brukar stå på dem om man har dåligt hjärta eller något, så kan man inte ta det. Fan. Du får ju upp när du vill och ta. Aldrig. Nu provar ju Frida med in i saken här då. Det var drag i den. Prova den nästa med, eller? Nej. Tack, men inte. Alltså, snart har jag klarat det här. Alltså, att Robin inte grejat, det har vi förstått från andra starka utmaningar. Men att han och jag kom på delad sämsta plats, det var ju... Det var ju något nytt. Men jag känner att... det blir som stopp, alltså. Man får sån rysningar och stickningar alltså, upp i hela händerna, eller hur? Och så huvudet yrsny, starkt och riktigt. Alltså, det är inte starkt längre, utan det är bara att hela kroppen säger ifrån. Ja, men då vet du, som sagt, du får köra mjölk. Du har klarat det. Grattis! Bra, Olle! Ja, jag har klarat.
Jag är inte sponsrad av Haribo. Hjälper massor. Tror du? Får jag ta en? En. En. Det var de sista. Ta den där, det är du värd. Ja. Ni kan väl göra så att ni tummar upp den här videon och lämna gärna en kommentar om vad ni tyckte om det här och några nya utmaningar eller något annat kul som ni vill se oss göra. Olle Bull var ju efterfrågad här. Folk ville se mer än med dig. Mm-hmm. Så det var ju kul. Det kommer. Det kanske var Hussein. Jag vet inte om det var någon släkting eller om det var någon annan. Men någon hade skrivit mer om Olle Bull i alla fall. Olle Bull där. Men 100 tummar så rullar Simon i geggan i hästhagen. Jajamän, den fixar jag, vet du. Det gör jag, vet du. 100 tummar. 100 tummar. Men som sagt, tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Och så får vi se vad vi hittar på här näst. Ja. Ja, får vi se. Helt enkelt. Ja, men starkt jobbat. Det där ska du fan få ett diplom för. Det fixar jag, hoppas jag.